stående kurvor. Och eftersom det är 7 deltagare så blir det 2 hit. Med det första hitet springer för Sverige Felix François från Örgryte. Finland har 400 häck-specialisten Petter Imonni. Och från Norge kommer längst in då Jonas André Grönhög. Och rättvist favoritskap har väl Felix, som ju fick något av sitt genombrott här, just här för 3 år sedan, när han sprang överraskande bra i den här landskampen. Nu är han, han är ändå, som vi räknar, som Sveriges 2:a i den här landskampen. För han, i förra veckan så möttes han och Ullevis Dennis Forsman. Och då var Dennis lite snabbare. Dennis satt ju svenskt juniorrekord då med 47,53. Dennis kommer i det andra heatet. Felix får springa lite grann i blindo, för han har båda motståndarna innanför sig. Och här är det alltså, till skillnad från när man springer på 200 meters bana, skilda banor hela vägen. Och Felix drar på där ute. Det är tiderna som är avgörande mellan heaten, så det gäller att inte bara nöjas med att vinna heatet, utan det gäller att försöka göra en så bra tid som möjligt också. Norske Grönhaug är uppe, Petter Imonni, som har öppnat ganska beskedligt. Däremot så går Felix starkt, och han är mycket klar ledning före Grönhaug in på upploppet. Och de kommer inte närmare, möjligtvis att Monny kan utmana. Ja, Grönhaug får dundersyra där och får ge sig för.